för den som gillar att hålla på med lite mer aktiviteter i naturen så är det här ett pangställe. Ta bara med en frisbee och kasta så mycket du vill eller träna eller gå hela banan. De två naturvårdshandläggarna från Länsstyrelsen i Västmanland, Kristina Hansson och Mårten Gustafsson, passade på att leta efter sällsynta bin medan de försökte träffa korgarna. De stannade till vid en brant sluttning med bar sand och grus. Nu sitter vi en rasbrant som är full med sand och grusmaterial. Och den här typen av miljö passar ju jättebra för boplats till många insekter, pollinerare. Just här där vi sitter har man faktiskt hittat flera stycken rödlistade biarter. Stortapetserad bi och svartpälsbi. Och det är ju bara exempel på många arter som säkert finns i området. Så ska man ut och hitta väldigt ovanliga växter och djur så behöver man inte alltid ta sig ut i urskogen. Utan det kan vara på ett sånt här ställe. Friluftsområde duger jättebra. Sen går du till varma stenar. I sanden ser de både bohål och insekter. När det finns den här typen av öppna marker kan det ju vara otroligt. Alltså det är ju... Det blir färre, mindre och mindre kvar av dem i landskapet så att de blir mer och mer värdefulla kan man säga. Samtidigt så behövs det också en infrastruktur av flera grusmiljöer efter varandra. Öppna sandytor måste finnas på många platser där de arterna kan spridas emellan också. Och bara här längs den här frisbeegolfbanan så har vi sett flera, både i östläge och västläge. Mm. Så att missar du ett frisbeekast så är det väl utmärkt och när du går ner för slänten för att hitta din frisbee att man kikar lite runt omkring också. Spana lite extra, ja. På lanstyrelsen.se kan du hitta mer information om hur Länsstyrelsen arbetar med grön infrastruktur och friluftsliv. Det här är en film från Länsstyrelsen.